Då ska jag berätta om ett exempel på en klimat- och sårbarhetsanalys av en kulturmiljö. Men jag tänkte börja i det dagsaktuella. Igår, alltså 6 december, så var det ett specialnummer av Dagens Nyheter som Greta Thunberg var gästredaktör för. Och det här är ju, alltså klimatfrågan präglade hela tidningen, och det här är en väldigt bra utgångspunkt om man vill bli uppdaterad på det här med klimatförändringar och klimatpåverkan. Och det finns ju ingenting som har sån genomslag som visuell kommunikation och en tidningsbilaga. Och Greta har ju då samarbetat med flera forskare kring det här numret. Det innehåller inte så mycket om klimatanpassning, men däremot så jobbar ju FNs klimatpanel med det, och där finns en arbetsgrupp som tittar just på klimatanpassning och metoder, och de håller just nu på att ta fram den 6:e rapporten, så där får man leta vidare. Men det jag tänkte ta ifrån det här numret var liksom en bakgrund till det exempel som jag ska berätta om. Visar hur dagsaktuellt det är att i våra norra delar av Sverige, Sápmi, så ändras allt när vintern blir varmare. Den här bilden visar ju då svårigheterna för renarna att ta sig över sina vandringsleder när det inte finns is längre. Mitt exempel ingår i ett projekt som är nyligen avslutat som heter Adapt Northern Heritage, där Riksantikvarieämbetet deltog. Och exemplet tar utgångspunkt i en av handböckerna här. Och det här är projektets verktygslåda som man har tagit fram. Det handlar om adaption stories som är exempel på riskbedömningar och planering av åtgärder och förebyggande förvaltning av kulturmiljöer. Assessing risk and planning adaption, det är själva metoden då som jag kommer att berätta vidare om. Conservation fact sheets, det är faktablad kring förvaltning och hantering av klimatpåverkan på kulturmiljö. Och sen information sources, det är länkar till fördjupad information om klimatscenarier etc. Och sen finns det också climate risk management plans, alltså förvaltningsplaner för klimat, för de olika pilotstudierna i projektet. Och ni ser också en länk längst ner här till projektsidan, och där ni hittar informationen. Ja, det är den här längst till höger, den Assessing Risk and Planning Adaption, som ligger till grund för det här exemplet och metoden. Den handboken beskriver då hur man gör en riskbedömning av kulturmiljöer och planerar för åtgärder. Men den går inte in på själva genomförandet och uppföljningen av åtgärderna. Den här bilden längst till höger med cirklarna visar ju på den här cirkulära processen som det innebär att hålla på med riskhantering. Jag tog också med den här bilden längst ner till vänster som är hämtat ifrån FNs klimatpanel. Och den rapporten som heter nummer 5 som kom 2014. Den tycker jag egentligen visar ännu bättre det här cirkulära eller iterativa processen som det handlar om att jobba med riskhantering. Alltså att det är en riskhanteringsprocess med många återkopplingar. Man måste gå tillbaka och omvärdera det man har gjort och tänkt och liksom ta ny ställning för olika beslut. Och att det är människor och kunskap som formar processen och dess resultat viktigt att ha med sig. Ja, exemplet då. Det är alltså hämtat från projektets pilotmiljö i Sverige som Riksantikvarieämbetet ansvarar för då i projektet. Det är Bartjan, ett samiskt sommarviste i Jämtland. Det ligger nära Vålådalen och Storulvån, Jämtlandstriangeln som kanske är känt för många. Det är populära friluftsområden för vandring, jakt, skidåkning och cykling. Men det är också väldigt viktiga marker för samiska näringar som renskötsel med produktion av renkött och andra produkter från ren. Och Bartjan är en central samlingsplats då renarna ska samlas på sommaren och kalvarna ska märkas. Och vid kalvmärkningen så samlas många människor på platsen. Det är en social högtid med mycket umgänge. Och i sommarvistet finns också fritidshus av modernare slag blandat med äldre bebyggelse som kåtor för boende och förvaring. Det är staten som äger marken genom Statens fastighetsverk tillsammans med Tossåsens sameby då, som brukar förvalta den. Och det finns många intressenter inblandade här. Naturvårdsverket, Länsstyrelsen, Bergs kommun, Turistföreningen med fler. Om man går in på roller och ansvar så är det själva kommunen som ansvarar för kulturmiljöplaner, för fysisk planering och planering utifrån ett förändrat klimat.
Länsstyrelsen förser kommunerna med kunskapsunderlag när det gäller klimatanpassning. Och länsstyrelsen ansvarar ju också för handläggning av kulturmiljöerna, inventeringar och bidrag och etc. och beslut. Det finns en del kulturmiljöer i den här platsen som är inventerade i register som länsstyrelsen ansvarar för. Men det finns också andra kulturmiljöer som är registrerade i Sametingets register. Och det är då Galtje Sydsamisk kulturcenter som har varit med i projektet också som ansvarar för det. Ja, metoden som vi har använt då här i Bartjan, det handlar väldigt mycket om workshops. Och projektet utvärderade ju metoden samtidigt. Det betyder att vi testade väldigt mycket och vi trevade oss lite fram. Vi hade ju inte alla de här, hela den här verktygslådan på plats när vi började med projektet. Utan vi inledde med en workshop 2018. Då vi gjorde en slags walk and talk, kallar vi det för, en risk- och sårbarhetsbedömning. Och sen så analyserade vi det och sen återkom vi året därpå och gjorde en workshop när vi hade en sån idémyldring på norska av alla ord där, för att Norge var med i projektet också. Men ett väldigt fint ord på att kasta ut idéer. Och vi utvärderade åtgärderna och efter det skulle vi ta fram en handlingsplan. Men det optimala fann vi i projektet, det är ju egentligen att göra allt vid samma tillfälle med alla berörda på plats och inte dela upp det på det här sättet som vi gjorde just här. Och då är det viktigt att inför de här workshopparna ha bra bakgrundsinformation med sig om till exempel kulturvärden på platsen, om klimatscenarier och klimatkartor, att man har definierat målgrupp och tidplan och resurser och så vidare. Det här var den första workshopen vi gjorde 2018. Bartjan ligger ungefär 1,5 timmes söder om Östersund. En ganska lång resa dit och sen är det 1 timmes vandring för att komma upp hit. Så det är inte så tillgängligt. Men därför är det bra att man förbereder det här arbetet noga innan och ser till att alla är på plats som behöver vara där. Till exempel människor som förvaltar den här platsen. Och vi hade med oss en del representanter från samebyn, länsstyrelsen, Galtje Sydsamiskt kulturcentrum som jag nämnde och också då Norge, norska riksantikvarien som var med i projektet och vi. Och frågor som vi då tog med oss i den här workshopen och diskuterade medan vi gjorde den här walk and talk, det var alltså hur ser nuläget ut, i vilket tillstånd är kulturmiljön Bartjan idag, hur ser beskrivningen av kulturmiljöerna ut, vilka är kulturvärdena, har det varit utsatt tidigare för klimatrelaterade förändringar och hur ser klimatscenarierna ut för Bartjan, vilka blir effekterna. Och här är det viktigt att komma ihåg att de här klimatscenarierna som baseras på FNs klimatpanel och som SMHI tar fram för varje län i Sverige, de kan vara svåra att använda på en sån här plats, för det är så väldigt lokala variationer, framförallt i fjällmiljö där det är stora höjdskillnader. Så man är tvungen att ta hänsyn till erfarenhet av klimatet på platsen. Och där är ju renskötan och samebyn en väldigt viktig källa till kunskap. Andra frågor vi diskuterade var vilka kulturvärden som riskerar att gå förlorade och hur sårbarheten i samebyn såg ut och vilka som var de möjliga åtgärderna och vem som kan genomföra dem och hur kan det finansieras. När det gäller klimatet så tittade vi på den generella klimatscenarion kan man säga för hela länet. Och nuläget då på den här platsen är ju att årstiderna är längre och kortare. Alltså det är längre säsonger med temperaturer runt noll. Kortare säsonger med snö. Det kan vara både kortare och längre sommarsäsong. Det varierar. Och den miljömässiga påverkan, det är ju då att det påverkar vegetationen. Det växer igen. Betet kanske försvinner för att renarna flyttar. Det är torka och värmeböljor som kan orsaka skogsbrand. Det kan orsaka att grundvatten och källor torkar ur. Och att de naturliga kylskåpen på sommaren försvinner. Och att det blir mer insekter. Och allt det här påverkar ju renen och rennäringen och användningen av platsen. Ja, den klimatpåverkan som Bartjan i nuläget då erfar, det försvårar arbetet för renskötseln. Och de största klimatrelaterade hoten, det är vattentillgången, den extrema torkan som kan leda till skogsbrand.
nu blev inte just den här platsen drabbad 2018 av skogsbränderna, men många fler angränsande områden blev det. Men den största hoten för den här miljön är minskad användning av kulturmiljön och ändrade förutsättningar för renskötseln som kan vara klimatrelaterade. Gäller inte bara byggnader och fornlämningar och kulturlandskapet som påverkas, utan också de immateriella värdena försvinner. Alltså själva renskötseln är ett immateriellt värde och bruken av området, liksom det biologiska kulturarvet som också riskerar att förloras. Och den här platsbundna kunskapen som förs vidare från generation till generation hos människor och djur, den kan riskera att tappas bort. Ja, faror eller hot som vi pratade om tidigare här. I relation till det här urvalet så diskuterades relevant klimatpåverkan. Bland annat då att renen söker sig till ett kyligare klimat och därför ändrar sina vandringsleder. Vilket då i sin tur leder till att ändringen av det här vistet och dess funktion. Och det vi ser då, det här har vi delat in i materiellt kulturarv, biologiskt kulturarv och immateriellt kulturarv. Det är definitioner på kulturarv som Sametinget har givit. Och det betyder att alla tre är lika beroende av varandra. Det är ett holistiskt perspektiv på det hela. Och då har vi till exempel nedbrytning av kåtor och ändrad användning. Det kan vara skador och nedbrytning av byggnadsstrukturer som orsakas av högre temperatur, extremväder och fukt. Det biologiska kulturarvet som påverkas av att renen flyttar, växtligheten tar över och konstruktioner bryts ner orsakas också av högre temperatur och igenväxning, flyttade trädgränser och mer insekter. Och så det immateriella kulturarvet där användning, kunskap och spår försvinner och språkbruk förändras. Och det här är ju då berättelserna tappar anknytning då användning och konstruktioner försvinner och ord som faller i glömska. Och de här farorna eller hoten, de tillsammans bildar risker. Och en risk är alltså sambandet mellan konsekvenserna, sannolikheten och vilka kulturhistoriska värden som hotas att skadas. Den andra workshopen som vi gjorde året därpå, då delade vi in de här, ja, vi tog tag i de här hoten som vi hade definierat, så försökte vi göra en lista på åtgärder utifrån 5 definierade temaområden kan man säga som projektet tog fram. Vilka åtgärder kan vi göra för att skydda kulturmiljön? Vad kan vi göra för att stärka den här kulturmiljön fysiskt? Finns det någon möjlighet att flytta någonting, alltså element eller någon del av kulturmiljön? Hur ska vi göra om vi ska förvalta det här vid en skada eller om det hotas att förloras helt? Och sen den femte delen, att undersöka, dokumentera och övervaka förändringar. Det här var ett exempel då på det materiella kulturarvet som visas här på skärmen. Och då tittar vi bland annat på kåtorna som man använder. Det viktiga där är ju att ha ett regelbundet underhåll, att elda ur och vädra ur regelbundet och inte låta det förfalla. Och det diskuteras även att bygga någon slags gemensam kåta för att föra hantverket vidare. Ja, så här såg listan med åtgärder ut som vi hade till slut. Och då ställde vi oss frågor i den här analysen när de här åtgärderna vi kom fram till behöver genomföras och vad som behöver genomföras först. Och sen finns det vissa trösklar eller trigger points som man behöver identifiera och om en åtgärd har sammanhang med något annat. Och sen är det också hur ska det här genomföras, vem har ansvaret och finns det ekonomi för det hela och så vidare. Och det här, det vi kom fram till tror jag, om den här kulturmiljön skulle bevaras som en kulturmiljö så är det nog det bästa skyddet som finns inom systemet är kulturreservat. Men det beror ju helt på samebyns önskemål då, om de vill bevara det som ett kulturreservat. Men det är också väldigt viktigt att dokumentera, följa utvecklingen och förändringarna. Det här immateriella kulturarvet är ju dokumentation väldigt viktigt att föra berättelserna vidare. Ja, sen fanns det också förslag på åtgärder när det gäller kåtorna som jag nämnde, att ett regelbundet underhåll eller att bygga någonting gemensamt. Om man då ska gå från en sån här lista till en handlingsplan.
i just det här projektet Barchan så hann vi till den här åtgärdslistan. Det finns en form av handlingsplan, men vi kunde inte göra den på plats på grund av att alla de här verktygen för projektet inte fanns vid den andra workshopen. Men alla de här åtgärderna skulle man behöva sortera och använda sig av en metod som kallas för pathways, föreslog projektet. Och det är alltså att man har en lista med åtgärder och så definierar man i vilken tidsrymd de här åtgärderna behöver sättas in. Det kanske finns en del åtgärder som kan börja sättas in direkt och vara kanske i 10-15 år tills man ser att nu behövs det kraftigare åtgärder, då får man sätta in nästa sätt med åtgärder så att säga. Så att man har flera olika sätt med åtgärder som har olika tidshorisont. Det är det här pathways. Och så finns det olika trösklar då när man behöver identifiera när olika beslut ska tas eller en åtgärd ska genomföras. Och den här till höger ser ni illustrationen på det här pathways. Ja, i den här handboken då som jag har utgått från, jag har visat det exemplet som ser här till höger. Där finns ett exempel där man har gjort en fullständig risk- och sårbarhetsanalys. Vilket vi aldrig lyckades göra i Badgen. Men det här är ett projekt på Irland, Ballinscale Abbey. Och där kan man läsa vidare. Där går man in och bedömer risker utifrån en skala. Och de här färgerna ni ser på den här illustrationen i mitten, det går ju då från gult till rött och det identifierar då liksom åtgärder som man kan börja med, de röda, och så går man över till de orange och de gula som är inte lika akuta. Och projektet har ju då tagit utgångspunkt i ett antal andra projekt som till exempel Anna och Camilla varit inne på. Ikroms handbok om the future of our pasts och Ikomos, the future of our past, och Ikroms guide to risk management of cultural heritage. Men projektet har också använt sig av den här Coast Adapt som pathway som jag berättade om tidigare är hämtat ifrån. Och det är en väldigt bra webbaserad vägledning som inte handlar om kulturmiljöer i första hand, men som kan användas på det också. Och ni ser länkarna längre ner på bilden. Ja, efter projektet då? Jo, det är ett forum som lever vidare i några års tid, i alla fall i 5 år efter projektet. Och vi håller på att planera för det första forumet som kommer bli nästa år. Då. Men vi har också inlett ett samarbete med Norska Riksantikvarien om att vidareutveckla ett kunskapsbibliotek. Och som bygger på bland annat det här exemplet i Barchan och andra exempel som vi ser att vi har nytta av att dela tillsammans. Och det tackar jag för mig.